swisha om ni hör någon musik så är det på min nya mobil. Och ja, jag fick den här. Ja. Jag har en laddare på min iPhone. En 4. Jag fick den här där. Och jag har tjatat med iPhone hur länge som helst. Och jag har tagit lite med mina presenter som jag har gjort på den här fick. Det första jag fick det är de här. Det här är röd, grå och svart. Här är de. Det är vad som helst. Sen så har jag mer och... det är väldigt bra att följa mig. Så kan vi se här. Först så är min mobil. Och de här som är solarna. De är inte sköna. Sen så fick jag av min mobil. Min storebror så fick jag en bild på hans lilla hund. Det är en hund som jag fick jag två nagellack av hans tjej och ett blått nummer 55. Och så fick jag den här rosa och den här på mig. Och den är nummer 47. Så då fick jag den från Kubis. Den heter Lättlands från Kubis. Och den där jag sitter på mig. Bara för. Ja. Man vill inte loppa med. Så jag har haft ett textil som man inte vill loppa med. Sen så fick jag en, två, tre, fyra, fem, sex saker av min lillebror. Han köpte en plats till mig. Och tre ögonskuggor, en brownie. Nej, det är kul. Ja, men jag tycker att man inte mycket om fötterna. Fick jag denna. Den är fantastisk. Den är så. Där är en mörkgrön och där är en ljusgrön. Jag älskar den. Sen fick jag en brownie, en brun, den är också klart, vardagliga fäller ungefär. Och så kommer den här lilla festliga, eller man kan ha den som vardaglig. Den är en ljus, ljusrosa och en mörkrosa röd. Sen så fick jag en brun för alfarna. Så fick jag en svart. Jag behöver det för att de är färdigt. Så fick jag som här en borste från Dammkisser. Och så här ser borsten ut. Den här som är och i bronsen först så fick jag en... Alltså, det står puder på den, men jag får ta med den som en brons. Och... Ja, den är fin. Och... alltså, den glittrar så mycket. Så jag tänkte använda den som en fyra. Nej, bronsen.
Och så sätter jag här också nivån. Sitter jag den här. Och den är nummer 9000. Nej, 9873. Från Z-tick. Och här så. Och jag har inte använt någon av de här. Så fick jag ett halsband av en av min kille. Jag vet inte vad jag ska göra. Jag ser en halvård av kille. Eller jag vet inte. Det är två halsband. Man har ett hjärta som man delar. Men jag har inte gjort den. Jag ska dela den här snart. Så jag ska hem. Och min bil är sen. Men. Ja, så ser jag själva förpackningen ut. Som min iPhone ligger. Så. iPhone. 4. Och. Ja, det är så bra saker här i. Och. Ja, så här ser jag nu. Så här ser jag mycket klockan också. Så nu är lappan. Den är uppe. Och. Jag har blivit. Lite bild än. Men ja. Ni kan se vad jag har på min mobil också. Jag har diamanter, därför, kalender, bilder, kamera, väder, klocka, kartor, videor, anteckningar, kommentar, aktiv, inkänner, passbok. Ja, så ser jag en massa. Jag har sitt telefon, min diamanten. Nu ser jag. Sen. Extra. Då har jag kontakter. Miniräknare och kompass. FaceTime. Pinchot. Så har jag laddat ner den mer. Sen så Kick, Skype, Snapchat, Facebook, WordPress, Messenger, där är Messenger, där är det från Facebook. Vi har YouTube och Spotify. Och det har jag gjort idag på den här. Och jag fick det mina. Så jag ska köpa skala också. Så. Det var det som jag fick. Och så fick jag den här. Örhängen. Och de är guldiga. Och jag älskar det. För de är jättefina tycker jag. De är guldiga. Och jag har jättekonstigt hår. Men ja. Så en massa diamanter och huvudet som hälsar på din kära och jag är ibland så att jag ser mig och här ser jag.
Oh, then we'll save me. Catch it. Come on, honey. Oh, yes, I think I got a foot. This can stand the goal. You will be safe. Your best of the game. And I think. Okay, I'm gonna hold these. Man, what did you say? It's a lot. Sen min pappa han åt inte igen när jag tjatade om en iPhone. Och ja, jag fick en iPhone. Jag gillar iPhone. Min pappa han gillar inte dem. Jag vet inte varför, men jag gör det. Och jag fick en iPhone. Och ursäkta för mitt hår, men jag tror jag har sånt här hår. När jag är så här upptatt. Jag brukar ta typ pappan när jag gjorde inte det i morse. För jag har gjort det här flera gånger redan. Och ja. Jag fick också färdigare ner och min laddare nere och nu börjar jag som har en iPhone-laddare nu och en av mina kompisar vill ha en iPhone men får en så kämpad. Min bästa vän, du som bor här där jag bor. Du, om du kollar på den här videon, tänk, du är som har tjatat i 2 år. Här är den. Här är den. Du får inte röra på den. Eller, jag vill få den som en. Och jag. Jag ska byta bakgrund till den här bort. Det är jag. Men... och... ja... det var allt jag fick nu. Eller inte, jag fick lite mer. Det kommer inte att använda dem. Men ni ska få se. Bara för jävla mig. Titta vad jag kan stoppa. Någonting. Eller inte. Vänta, jag gillar ju för det. Jag fick... ja, jag vet inte. Men hetta. En till hetta. Det är så... bara för att jag gillar djur. Jag fick en hundbok. Sen så fick jag den här. Jag gillar han. Jag brukar kolla på hans program. Men sen har jag en hylla. Jag har inte kollat på den här. Det är grann. Och det är en tal. Ja. Så gör jag inte. Vad är det här i del 2? Vad fan är det i ettan? Ja. Vi får in här som
use the fan, don't they? Okay, do I want to install a router? This one has to get a coin. Coin. Yeah, hacer. Men nu är det en video som jag har gett. Och ja, så behövs det.